Hej, välkommen till Börslunch tisdag den 17 januari på efn.se. Börsen är ner 0,8 just nu och ett av bolagen som tynger det är Kinnevik efter att Zalando meddelat att man växer bara 25% mot förväntan på 30% tillväxt. Så är det, och man kan väl säga att börsuppgången har tagit en viss paus, kanske i väntan på rapportperioden som snart kommer med full kraft, får man väl ändå säga. Välkomna mina herrar. PO, vad är dina förväntningar för Q4 nu då? Jag är optimistisk kring vissa sektorer. Vi tror på att verkstad ska kunna leverera bra siffror och även skog till exempel. Gabriel, vad säger du om förväntansläget, förväntansbilden? Ja, men det är uppenbart att förväntningarna har kommit upp här efter Trumps seger, framförallt inom cykliskt. Och vi är lite mer försiktiga till just cykliskt faktiskt. Och det har lite att göra med hur värderingarna ser ut i sektorn också. Kan man få några ledtrådar just nu, PO? Vad letar du efter? Jag letar lite efter om man nu kan hitta några bolag som rapporterar här innan. De svenska bolagen. Vi har ett i USA som kommer på fredag som heter Schlumberger som kommer att visa lite hur aktiviteten är inom olja och gas. Och det kan ha viss bäring på svenska verkstadsbolag. Så det blir spännande att höra vad de säger det coolt, mer än siffrorna. Schlumberger, det är nya Alcoa, eller? Nej, jag vet inte om det är nya, men det är i alla fall ett tidigt bolag ute. Så kommer det i sig GE också ut, som också kan ha viss indikation på vissa verkstadsaktier. Jag tycker amerikanska bankaktierna som kommer också nu, tre stycken denna veckan tror jag, har inte riktigt samma bäring på de europeiska bankerna då. Så men de har varit okej ändå, fast det är ju mer jättebra hittills. De kommer säkert leverera väldigt fina resultat om också här nu, de som kommer i veckan. Bra. Tittar vi på dagens börs, hemskt i OMXS30 idag, det är Atlas. Den är ner nära 2% efter gårdagens besked om uppdelning. Då tillträdande vd bland annat sa så här. Varje operativ enhet som vi har en väldigt stark organisk tillväxtagenda, men också då titta på adjacent acquisitions. Så jag tror faktiskt inte att det blir skillnad på det sättet vi tittar på det. Vi vill ha starka standalone business där vi går in. Tydligen inte så stor skillnad framöver, och aktien reagerade heller inte nämnvärt. Och det är lite som när Sandviks rykten om att man ska avyttra SMT kom i förra veckan. Där har vi inte heller sett att det reagerade så mycket. Är det här för att sektorn har utvecklats lite för bra? Det är ju enorma kursuppgångar på ett år. Mm. Vad säger ni killar? I Atlas fall så tycker jag nog att det är svårt att hitta. Att det är inget riktigt finansiellt trolleri här, utan bolaget är ganska högt värderat. Och tittar man på både industridelen och miningdelen så tycker vi i alla fall att det ser ut som att de är värderade lite högre än sina peers. Så att det är frågan om snarast om mining har fått lite draghjälp av den andra delen i Atlas. Så att standalone tror jag inte det kommer bli någon automatisk uppvärdering, utan det är mer att det är jättebra att man delar upp bolag ibland och får mer fokus på varje verksamhet. Det är väl den fördelen man ser i Atlas. Men du ser ju en massa analyser från sell-side på verkstad under hela hösten. Har det spekulerats mycket i det här? Har det liksom stått i analytikernas rapporter om att Sandvik kommer nog göra det här och Atlas kommer nog göra det här? För det är också en del av hur mycket är inprisat att de skulle göra de här sakerna. Ja, jag vet inte vad du säger, men jag tycker i Atlas fall så har det varit väldigt tyst. Det har varit mer spekulationer om Sandvik och Volvo. Absolut. Jag kan flika in där. Liksom Sandvik har ju varit ett uppenbart omstruktureringscase i flera år. Och de har ju inte alls utvecklats lika starkt operativt som Atlas. I Atlas fall så känner man väl lite grann att nu är det väldigt hög värdering. Aktien handlas väldigt nära rekordhöga nivåer. Hur ska vi skapa mer avkastning på den här marknaden och så vidare? Och det är ju uppenbart att man ser över strukturen, och det är ju lättare att strukturera om en koncern när det går bra också. Mm. Så att man gör det utan press och så vidare. Så att vi tycker det är positivt. Du var inne på värderingen. Om vi tittar på P-talen verkstaden så måste ju vara historiskt ganska höga siffror för många av de här bolagen. Och det är liksom det här sista droppen nu de försöker få öka värdet ännu mer de gör med uppdelning, om man ska vara djävulens advokat, eller är det välförtjänt? Ja, både ja och nej. Alltså, jag menar, förväntningarna har ju ökat efter Trumps seger, och men det är klart att skulle han infria de löften eller de saker han har nämnt här inledningsvis, så är det ju mycket som talar för att cykliskt kommer få en uppsving här. Men det är ju rätt höga värderingar. Det är höga förväntningar, så att det finns inga större utrymmen för bakslag. Håller du med, PO?
Ja, jag håller med om att värderingen har kommit upp, absolut. Mm. Och sen får vi se då om estimaten kommer att tvingas revideras upp. Jag tror att det är mer åt det hållet om man tittar under 2017 som helhet. Att vi är inte riktigt färdiga, då kommer det inte se lika dyrt ut. Nej. Sen kommer det vara perioder där det här går för långt, så att vi får en kortsiktig rekyl i verkstadssektorn, jag är helt övertygad. Men trenden är där redan. Vi har ju sett så pass mycket förbättring inom verkstad, så jag tror att det är bara liksom att fortsätta sen. Verkstaden är otroligt viktig för Stockholmsbörsen. Gabriel har med sig lite grafer för att visa på hur stor del som verkstad och bank står för på Stockholmsbörsen. Och det här är omsättningsmässigt ungefär 60%. Och sen den nästa visar också på vinsterna. Där ligger det på ungefär samma fördelning. Så det är extremt viktiga sektorer. Mm. Absolut. Och så har det varit väldigt länge. Menar, Stockholmsbörsen är ju känd för att vara väldigt cykliskt och finanstungt. Men det som är intressant tycker jag, om man tittar ett år tillbaka, så har andelen bank och industri ökat från 57%. Alltså nu pratar vi andelen av vinsterna i SIX30RX. Så har andelen ökat från 57% till 62% under ett år. Det är ganska markant, så att säga. Och det ställer ju högre krav på cyklus och financials framgent. Men då tror du tror ju att börsen kommer att gå starkt då, med tanke på hur viktigt verkstad är, eftersom du har en positiv syn på verkstad. Ja, det måste jag tro då. Eller hur? Det är det. På vilken sammansättning börsen har. Och kommer kanske ännu större del av de totala vinsterna då, med de vinstestimaten som de ser ut nu. Ja, det. Vi kan väl titta just på vinstestimaten, för att där har vi vinsttillväxten just för bank och verkstad 2017. Man väntar sig att vinsterna ska växa ordentligt i verkstad, inte lika mycket i bank, men man har ju den här fina direktavkastningen i bank. Precis, och den utgör någon form av kudde på nedsidan, men det är svårt att se någon större potential inom finanssektorn då just nu. Och jag menar, tittar man på verkstad som är en väldigt tung och viktig sektor då, så är det en vinsttillväxt på 9% som väntas under 2017. Och det är P18 ungefär, så att, det är klart att det är höga värderingar. Men kursutvecklingsmässigt så har ju bägge de här sektorerna gått rätt bra efter Trump. Alltså man har handlat upp amerikanska banker. Mm. Amerikanska banker har gått jättebra. Men där kan, i USA tror jag också att det har gått väldigt bra efter Trump. För att när man tittar på vad Trump sa, så har han ju sagt att han ska sänka skatt, han ska öka infrastrukturinvesteringar och han ska minska då regleringar på finanssektorn. Och i den här vevan då har vi fått högre inflationsförväntningar och räntorna har gått upp. Och då kan man säga att för bank så behöver man ingen så här kongressbeslut för att höja att räntorna går upp. Det sköter marknaden. Och att inte man får utökade regleringar, det behöver man inte heller kongressen ska godkänna för. Så att den här sektorn har ju varit lite ohotad. De andra sektorerna kan man ju då diskutera hur mycket av de här infrastrukturinvesteringarna som faktiskt blir av, eller hur mycket skattesänkningar han kommer att få igenom. Och infrastruktur har ju inte gått så starkt efter valet som man kanske trodde på. Nej. Och det är väl man har väl börjat tvivla lite på när i tiden man kommer de facto. Och det krävs en del steg för att nå dit också. Ja. Långa processer. Och de här infrastruktursatserna ligger liksom inte på hyllan och väntar, utan det här är ju beslut som ska tas. Och det ligger en rätt många kvartal bort i tiden innan det börjar sätta sig sjunk. Ja, PO har ofta med sig lite annorlunda vinklar, och idag vill han prata, där var kameran, vill han prata om Diös, som han har observerat att handeln har förändrats lite grann i senaste tiden. Det är den här blåa kurvan, volym, som har stuckit iväg. Varför ser det ut som det gör? Ja, varför ser det ut som det gör? Jo, jag tycker det här är lite kul, för att precis som jag tog upp i höstas, för att man skulle blanka Lundbergs i samband med att de gick in i ett index. Det var en väldigt teknisk anledning till varför den var kortsiktigt uppdriven. Så är det här också en teknisk orsakad effekt just nu. Och det är att Diös, som har ett börsvärde idag på ungefär 4,5 miljard innan nyemissionen, är just inne i en pågående nyemission. Och den emissionen är på lite drygt 1,8 miljarder. Och det är alltså 41% av börsen. Det är väldigt, väldigt mycket nya aktier och stort belopp i förhållande till börsvärdet. Och det här är ofta så att en emission, när teckningsrätterna börjar handlas, det trycker aktien. För att det finns många då som tycker att man har tillräcklig exponering i Diös, att man kanske inte vill investera nya pengar, man säljer av en del av rätterna eller alla sina rätter för att behålla det man har. Och då får man ett tekniskt tryck på aktien. Och om ni såg upp på den här grafen, så har vi haft en enorm utveckling, alltså volymförändring här de senaste dagarna, just på grund av det här tror jag, och aktien då har pressats.
Så här har man ju då fått liksom ett bolag som har gjort ett bra förvärv. Man har gått från att vara ett börsvärde på någonstans 4,5 kommer gå upp till nästan 6. Och man kommer ha då en unik faktiskt värdering när det gäller ett fastighetsbolag. Med då det här förvärvet man har gjort så kommer man ha alltså en 14%, alltså förvaltningsresultatet kommer stå för 14% av börsvärdet. Så... Det är helt unikt. Så att man kan liksom, och nu handlas tekniskt detta till och med torsdag. Och ibland så kan man ju då fundera på när ska man köpa en aktie och tjäna 5-10%. Ja, det är nu man ska köpa det görs. För att nu har man det här tekniska trycket. Om man tekniskt nu ska tryck, men fundamentalt, och en billig aktie. Men fundamentalt starkt case. Så kan man då säga det att fastighetssektorn just nu är generellt sett lite mindre sexig. Det, är... det kan man säga. Ja, verkligen. Men oaktat det, är man väldigt rädd för fastighetssektorn så kan man ju blanka någonting emot i så fall. Okay. Men det här är ett jättebra case just nu, då, om man nu ska hitta någonting lite kortsiktigt. Mm. Dessutom så är ju deras en högutdelare, ungefär 4% direktavkastning. Och letar man efter fler högutdelare så kan man kolla in Börsveckans utdelningsportfölj som kom nu i veckan. Och det är ju tur att du är här, Gabriel, för att du står bakom mycket av den här. Det är ju, ja, i toppen är det Nordea. Det är en klassisk högutdelar bankaktier. Men det är inte bara bankaktier ni har fyllt här med. Det är en massa annat. Hur har ni tänkt? Till att börja med, så vi kickade igång den här utdelningsportföljen igår. Det är en årlig övning som vi gör. Vi har gjort det i 12 år. Och syftet egentligen är att plocka fram 10 intressanta högutdelare. I år har vi ställt som krav att de här bolagen ska ha en positiv utdelningstillväxt. De ska ha en payout ratio som är under 100%. Och de ska ha en direktavkastning på minst 4%. Så gör man den här screeningen så får man fram 25-30 bolag. Och utifrån den så har vi tagit ut de här 10 intressanta då. Och det ska vara en bra mix av lite mindre bolag, lite större bolag, blandade sektorer och så vidare. Och tanken är att den här portföljen ska man köpa och stoppa i byrålådan och utvärdera om ett år. Hur har era utvärderingar gått historiskt? Kan man säga att de här performar bra också? Ja, i fjol gav den här portföljen 26%, vilket var bra. De senaste 12 åren har vi gjort den här övningen då, som sagt, och i genomsnitt så ligger avkastningen på 28% jämfört med 13% för OMXS GI då, som tar hänsyn till återinvesterade utdelningar. Så att vi hoppas att den ger lika bra avkastning i år också. Men Nordea, det är ingen liksom favoritaktie på något sätt, utan det är mer en... Ska man ha något inom finans, då kände vi att varför inte ta den som gillar högst, så att säga. Nobina, ja. De hade lite jobbigt i början när de kom in på börsen, men blev sen väldigt populära under 2016. Mm. Vad är det ni ser fundamentalt där? Det är en billig aktie till att börja med. Det är P/E 14 på våra prognoser. Den gillar 6%. Vi tror att den gilden kommer stiga till 7% nästa år. Trygga intäkter, långa kontrakt, 57 år. Hög förutsägbarhet när det gäller intäkter, kostnader. Så att den lockar ur ett utdelningsperspektiv. Det är en aktie som vi tror på över en längre tidsperiod. Är det några av de här bolagen som du tänder till ett extra på? Nej, men vi har en del av de här i den här processen. Inte just Nobina, men det är en del andra exempel som är bra. Jag har inte hela listan framför mig, men Nordea har vi till exempel. SEB-banken har vi också i vår portfölj. Då var du med. Då hade jag. Det var många bra. Det var massa bra bolag. Ja, det var faktiskt massa bra bolag. Du sa att du tänkte på att du skulle anställa Gabriel. Ja. Det är performance. Vi behöver hjälp. Pio, vi gillar dina specialresonemang. I mitten av december så lyfte du fram Lindab. Och det var på grund av ökande stålpriser. Och vi har uppdaterat den grafen. Den ser till och med bättre ut nu än när du var här. Det är stålpriserna mot EBIT-marginalen. När stålpriset går upp borde den följa med. Men aktien har inte följt med sen du var här sist. Så nu får du förklara. Snubblande när succé, men det blir fiasko. Ja, det kan jag förklara. Och det är faktiskt en del som hörde av sig efter den genomgången och tänkte höra lite hur jag resonerar kring det. Och jag vill ändå bara förtydliga en sak. Att den miljön för Lindab där när stålpriset går upp är väldigt positiv. Då har man mycket, mycket lättare att höja sina egna priser och marginalutvecklingen. Om man tittar historiskt sett är oftast väldigt positivt korrelerad med just när stålpriserna går upp. Dock ska man också vara medveten om att när stålpriserna går upp så kraftigt som de har gjort nu under vissa tider så kommer det inte alltid omedelbart som en direkt följd. Utan det kan ta en månad, ett kvartal eller till och med lite mer än så också ibland innan man hinner med att justera för det. Men det tar inte bort hela idén om att det här är väldigt bra om man nu ska tro på Lindab som ett bolag som ska... Så egentligen så är ditt case förstärkt, bara att man ska vara medveten om att det tar tid. Aktien är lägre, men man ska vara medveten om att det är ingenting vi kommer att se som en Q4-kvitto på att ja, så var det därför gick marginalen upp. Utan det kommer komma löpande här under 2017, så det var det som var... När kommer de med Q4-rapporten?
Jag gissar att det är väl i slutet av januari, början av februari. Jag kan inte exakt. Och då kommer kanske man inte förvänta att marginalerna skjuter. Nej, man kommer inte se det då. Det tror inte jag heller. Men bara så att man förtydligar det. Annars är caset kvar som en bra aktie att äga under 70. Innan vi sticker, kan inte du bara säga några ord om Pricer? Vi har många som frågar oss om varför vi inte pratar Pricer mer. Ja, just det. Vi har en någorlunda färsk analys på Pricer. Och så, caset med Pricer, de har blandat och gett lite olika. Alltså, det har varit väldigt slaget mellan kvartalen. Det är en tuff bransch. Det är prispress, det ställer höga krav på produktutvecklingen. Så att det senaste Q3 var ju väldigt svag ur ett försäljningsperspektiv. De tappade 30% jämfört med förra året, men kunde upprätthålla lönsamheten på en väldigt fin nivå då. Men vi tror att det här är, den är nog rimligt värderad runt 10 kronor skulle vi säga. Okej. 10 spänn. Skriv upp det, Jesper. Jag skriver upp det. 10 spänn på Pricer. Klart. Vi är tillbaka imorgon igen. Då har vi Nordenfokus tillsammans med två förvaltare. Nordenförvaltare Cecilia Ovrej och Henrik Karlman. Tack.